Tja, it's Sweeper här tillbaka på video och idag så spelar vi Team Deathmatch på banan Strike Zone och spelar Call of Duty Ghost. Och hoppas ni helt enkelt kommer tycka om denna videon. Shimons kommentar är nummer 75 faktiskt och hoppas ni allmänt kommer tycka om videon. Vi hoppar väl in direkt och det som hänt den här veckan har varit en Shimons kommentar, en E3-video där jag snackade om lite spel jag ser fram emot från E3 och så som de visades upp, som visades upp helt enkelt. Och så då, och även en liten livekom på Grid 2, där jag varvar lite i Grid 2 helt enkelt. Och kör något race, jag satte igång en private race där och visade upp Grid 2 lite. Lite Minecraft också då, såklart på fredagen där. Och ja, det var faktiskt vad jag la upp denna veckan som var. Det som hände denna veckan, men innan vi tar det så tänkte jag att ni kan skriva lite nedanför vad ni skulle vilja se på min kanal. För ja, så ni får välja lite. Har varit väldigt mycket, jag har kört lite nu, men jag tänkte ni kan få välja lite. Så får jag se om jag tar någonting av det. Behöver lite tips vad jag kan lägga ut lite. Jag har väldigt mycket grejer jag kan göra, men jag vet inte riktigt vad jag ska lägga ut just nu som ni tycker om helt enkelt. Så att ni får gärna skriva lite nedanför. CSGO lirar jag inte så mycket just nu, så att det blir nog inte något CSGO, men typ något COD Battlefield, någonting sånt. Kanske inte GM-mod eller någonting, men alltså typ Battlefield eller Modern Warfare 2 eller någonting sånt där, något jag kan försöka fixa upp någon linecom på. Call of Duty Ghost ska jag försöka göra nu när det funkar också, spela in, för de släppte en ny uppdatering på Ghost och både OBS också. Så nu kan man spela in med game caption på Ghost igen, vilket är väldigt bra. Och Ghost fick en uppdatering överhuvudtaget och det flyter på mycket bättre nu med mitt 780 också. Och det flyter på överhuvudtaget mycket bättre nu sen de patchar lite. Så tänkte jag köra några livecons på det också. Men är det någonting speciellt ni vill se så som jag kanske inte har visat eller så, om det är till exempel något spel jag har som ni vet som jag inte har lagt upp eller så, som ni kanske skulle vilja se eller bara testa på, så kan ni skriva det nedanför. Så kanske jag kan ordna det. Jag behöver lite tips på vad jag ska lägga ut och så. Jag har väldigt mycket, men jag vet inte vad ni vill se egentligen. Så ni kan inte, ja, skriva nedanför. Och det är första gången jag lirade Ghost på väldigt länge när jag spelade det här gameplayet. Så det är lite missar som det här liksom. Jag trodde han var död, men det var han inte. Jag blir lite blockad. Det är lite fails här och där. Men jag går 19-4 för mig. Så att det är ganska bra gameplay ändå. Det är typ första gången på länge. Första gången jag spelar in också typ Ghost på jättelänge när jag väl spelar och så. Så att det är väldigt roligt faktiskt att spela lite Ghost igen när det väl funkar lite. Jag tycker faktiskt ändå att spelet är spelbart och jag tycker det är ganska kul ändå nu på ett sätt. För att det är, ja, det är lite annorlunda såklart COD. Det är inte riktigt gamla hela COD, men jag tycker ändå det är ganska kul att lira då och då när man inte har något så mycket annat. Man vill testa sitta och lira, så kan man köra lite Ghost liksom. Jag tycker det är väldigt nice spel ändå för att vara lite som det är. Men jag tycker ändå inte det är riktigt COD-känsla såklart i det då, men i alla fall, jag tyckte att sätta mig och testa och spela lite, så spelar in samtidigt för att, ja, ha ett gameplay i bakgrunden helt enkelt lite. Så det blir det här då. Jag lirar som sagt med Vectorn också. Väldigt bra setup att köra Vectorn, vad heter det? Grip och Fast Mag, om det är någon Muscle Break jag kör, tror jag. Jag tror det är Muscle Break och Grip, tror jag. Väldigt bra setup på Vectorn användare. Väldigt bra. Det blir rakt ändå, ganska bra skott och så. Men i alla fall, någon like-on på det här kanske. Ni får gärna skriva ner för i så fall vad ni skulle vilja se. Så kan jag nog välja någonting av det i alla fall. Vi får se. Men det som händer denna veckan då, det får vi se lite vad det blir. Jag tror det kommer bli någon COD-livecom i alla fall. Och Minecraft och Shimonos kommentarer. Och så får vi se om det blir två livecoms, om det blir COD ena och någon annat på den andra. Eller om det blir två COD-livecoms. Vi får se vad det blir. Men i alla fall så har jag beställt Battlefield 4 Premium nu, så det börjar nog komma denna veckan här nu. Så jag kommer kunna börja spela in lite mer Battlefield 4 då. Så för er som vill se det liksom. Så ja, det är väl egentligen, jag har beställt det då. Jag fyller år, så jag fyller år 20 juli då. Så ja, det är inte så mycket mer. Jag har lite grejer att säga, men det är ganska, jag har faktiskt inte så mycket att säga då för en gångs skull. Det brukar vara ganska mycket i vanliga fall, men idag har jag tagit slut lite på det. Det är 60 fps, kommer snart till YT också, eller YouTube, jag har YT skrivit upp här. Jag har lite notes jag har skrivit här bara för att komma ihåg lite. Så det blir väldigt mycket ibland i Shimons kommentarer, så det är väldigt bra att skriva upp lite på andra skärmen och se vad man ska ta upp lite. 60 fps då till YouTube, eller 48 kommer även komma också, om jag fattar det som. Vet inte när det kommer, men det skulle komma inom kort, om jag fattar det som, på Twitter när det står där. Så blir väldigt nice med 60 fps. Vi får se om jag kan få till 4K och 60 fps. Jag har inte kunnat välja den presetten, för den går inte att typ rendera 4K i 60 fps, verkar det som. För när jag ska välja 60 fps så kommer det bara upp en error i Adobe Premiere Pro. Så jag får väl se om det kommer ut någon guide framöver, men det blir nog 1080p. De skulle även fixa det här high motion, alltså när man rör sig mycket i spel, och så att det skulle bli lite bättre kvalitet om de höjer bitraten lite eller någonting. Så att jag hoppas det kanske hjälper, och kanske inte behöver köra i 4K, utan det kanske räcker med 1080p då, vi får se. Men till en början med, när det är 60fps kommer det nog bli bara 1080p, eller om det blir 1440p. Så det kanske inte blir någon 4K framöver tills jag vet lite mer settings på hur jag ska skaffa det och så.
Men då vet ni det i alla fall. Jag har även köpt faktiskt fyra spel på rean. Den är slut idag, om det är den sista dagen idag. Köpt Dirt 2, Grid 2 och... eller Dirt 3, men inte Dirt 2. Dirt 3 och Grid 2. Och sen har jag köpt... vad heter det? Spec Ops The Line och Metro Last Light då. Jag har faktiskt prisat 65 spänn för alla spelarna. Vilket är ganska epic. Så det ska bli nice. Jag har spelat allihop och verkligen fastnat för allihop. Verkligen så. Så det blir ännu roligare när jag köper en ratt sen framöver. Vilket kommer bli... helt bananas. Och här ser ni verkligen den här Mavericken. Hur köttig den är. Verkligen riktigt jävla bra vapen. Men gameplayet börjar faktiskt dra mot ett slut här. Men i alla fall, det är de spel jag har köpt. Ni vet inte vad ni har köpt för spel nu. När rean har varit där. Om ni har köpt några spel. I alla fall då. Så för mig blir det i alla fall att spela in lite denna veckan. Köra lite. Ja, gå på gymmet. Bara chilla. Det är som sagt sommarlov fortfarande. Eller det kommer vara ett väldigt bra tag framöver nu. Men det kommer bli nice i alla fall. Och jag hoppas ni kommer igång mina videos som kommer ut i veckan. Vet ni gärna, skriva vad ni vill se lite framöver, så kommer jag ta upp och kolla vad det finns där, om ni väljer. Så syns vi i nästa video. Ha riktigt trevligt idag.